God morgon allesammans. Idag ska vi bara hänga här i nere i Saranda. Och vi har även bokat flygbiljetter hem till imorgon, lördag. Eftersom att Zion har opererats och det känns bara inte bra att vara borta. Så att det här är vår sista dag, så vi ska bara hänga nere vid stranden. Och sen så ska vi ta båten över till Korfu och sen övernattar vi där en natt. Och sen åker vi från Korfu hem till Arlanda. Dennis har ju velat åka jetski sen vi kom hit till Albanien. Och igår när vi var i Kasimil så trodde vi att de skulle ha det för uthyrning. Men det hade de inte, så istället åkte vi frampåt. Nu fick vi höra att ett hotell här bredvid oss har jetski. Så att nu ska vi dit och hyra. Och sen ska vi ut och åka. Ska vi få våra flytvästar här. Och där är den. Kul! Här. Över till Korfu om några timmar, så att nu ska vi iväg och käka innan taxin kommer och hämtar upp oss. Och självklart äter vi gyros, älskar gyros. Nu har vi checkat ut och nu är taxin här som ska ta oss ner till hamnen. Det tar nämligen bara en halvtimme att komma till Grekland härifrån, så det är jättesmidigt. Nu har vi kommit fram ner till Terminali. Och Levi tar en bild där. Dennis vill inte vara med på kort. Han säger att jag har tagit för många bilder. Nu har vi kommit fram till Grekland. Nu ska vi checka in här. Oj, här kanske. Om det kommer någon. Woho! Mm. Här ska vi sova i natt. Åh, vad härligt. Nu är vi bara här över en dag, men... det är fint ändå. En natt kanske det var. Oj, sist vi åt var på gyrostället. Mina batterier dog, så nu ska vi ta en drink här. Och kolla vilken fin utsikt vi har. Jag har beställt en färsk apelsin, nej, en färsk fruktjuice. Dennis har tagit en öl. Och så fick vi lite chips också. Dennis sjöng precis bananer. I pyjamas, de jagar björnar små. Eftersom att vi är i Grekland så har jag klätt upp mig så här i blåvit för att matcha deras flagga. Och nu ska vi gå upp och käka middag här uppe på hotellet. Sen ska vi nu gå och lägga oss för att vi ska upp tidigt och kolla på ett flygplan som flyger över oss. Vi ska gå dit 7 på morgonen. Kolla, vi hade sönder hissen förut. Nej, vi ska väl till sexan. Mm. Och grekisk frukost. Typiskt nog så hade de stängt köket. Så att nu ska vi gå ner till en annan restaurang här nere. Och förhoppningsvis har deras kök öppet. Åh, så mysigt. Jag älskar att jag hamnade i Grekland en gång till. 2 gånger på samma år. Jag har fått in förrätten. Jag tog en cheese saganaki. Och sen har vi även tzatziki. Vi är ju i Grekland såklart.
och bröd till det. Kolla, det är ett flygplan som flyger precis bredvid oss. Helt sjukt. Jag tog en typisk grekisk sallad. Och Dennis tog souvlaki kyckling, ska det vara, eller hur? Mm. Nu kommer den en gång till, en till. Det här är en annan nu. Alltså, wow! Jag är verkligen fascinerad av att flygplanen åker precis bredvid oss när vi sitter här och käkar middag. Nu kommer en till! Hör ni den? Där är den. Jag går upp 7 på morgonen. Hallå. Ska vi gå och kolla på det där flygplanet som flyger över våra huvuden? Middagen var jättegod och att få se alla de här flygplanen flyga förbi en hela tiden var ju också, alltså för mig, jättefascinerande. Jag sa ju tidigare att jag och Dennis skulle gå på morgonen och kolla på något flygplan som flyger precis ovanför oss. Men jag tror inte vi kommer hinna göra det, för vi åker ju hem och vi behöver nog sova ut innan. Och så ska vi käka frukost här också på hotellet. Men jag ska försöka filma på morgonen. Så nu tänkte jag avsluta den här vloggen. Och tack för att ni har tittat. Och glöm inte att likea och att kommentera här nere. Så ses vi nästa vecka. Hejdå!